Hej och välkommen till Sverige! Det finns mycket du behöver veta när du är ny i Sverige. På www.informationsverige.se finns den information du behöver. Webbplatsen drivs av statliga myndigheter och finns på 10 olika språk. Den är gratis för alla användare och kan användas på mobil, surfplatta eller dator. Här kan du lära dig svenska. Börja med övningar från Hej svenska. Du kan också träna språket med hjälp av olika filmer, ordlistor och översättningsprogram. Eller hitta andra att träna svenska med. Gå in på www.informationsverige.se och läs mer. Välkommen! Hej